Och det var alltså ägarinnan som gav en kram. Grattis, grattis. Ja, kanske går en kram. Du fick revansch nu, du. Det får man väl säga att det var revansch. Ja, han gjorde ett jättebra löp, Pacific Joy också tycker jag. Så att han följer med flaggan i topp. Och där fick du chansen när Björn galopperade. Det var ju en extra fördel för dig. Ja, det är klart. Sen så vill jag inte trycka på någonting i dödens heller, utan han kämpar ju på bra in i vårt mål sen. Det blev lite spännande ändå, men du såg att du var först. Ja, jag kände att jag var först, ja. Det går rätt så bra nu. Ja, det går jättebra tycker jag. Ja, det tycker jag också. Ja. Och för touchdown går det bra också. Här står ägarinnan, eller tränaren. Ja, både ägare och tränare. Vad säger du? Ja, jag är jättenöjd för det har varit väldigt, väldigt mycket skadeproblem med hästen redan sedan han var 2 år. Så att nu i år så tog vi det beslutet att nu startar vi gången för att hålla eller brista. Och än så länge, yes, har det gått. Du följer med precis var Magnus ligger i loppet så du vet precis hur du vill ha det. Nej, kuskarna brukar få sköta det mesta själv. Jag brukar bara ge dem en varnande finger att dra inte tussarna om det är nödvändigt. Dra inte tussarna mer än nödvändigt? Nej, inte på denna hästen. Varför då? Ja, då. Hoppar de då? Ja, jag vet inte var de tar vägen. Grattis! Tack du! Nu ska vi ha segerdefilering alldeles strax med